Hej och välkommen till ännu ett avsnitt av Hudik People. Hej! Nu befinner vi oss i en annan del av Sverige. I en annan del av Köping kanske. Till och med det. Vi var lite nervös först när vi kom hit, för första anblicken då tänkte jag vi åker härifrån, det här ser inte bra ut. Det såg lite makabert ut när det ligger massa hjälmar och så här i kanalen här. Och jag tänkte, har vi kommit till upplopp här? Men då var det någon som sa att det var en kommunalare som hade löpt amok. Han hade gått med röjsåg och fått en sten på benen och varit riktigt förbannad. Och det var han som hade slängt hjälmen här i kanalen. Kanalen, ja. Ja, alltså inte våran kanal utan Köpings kanal. Ja. Såg nästan ut som en polishjälm ju, med visir och grejer. För sen blev det mycket finare. Alltså vilken fin stad Köping är. Det hade jag inte kunnat räkna. Jag har bara kört igenom där förut. Men du har väl varit där? Vet du vad? Jag visste inte heller om att det var så där fint. Jag har bott i Köping i 5 år och jag har aldrig varit på det där stället. Nej, vi gick efter kanalen. Ja. Jättefint. Ja, gamla industribyggnader och gamla bostäder. Den gamla delen utav Köping, den hade jag aldrig. Nej. Jag visste inte ens om att det fanns. Anneli visade vart hon hade bott och det var inte långt därifrån. Nej. Så jag vet inte vad hon har gjort där inne. Jag bodde på en verkstad. Ja. Ja. Nej, det var jättefint. Ja. Sveriges största chokladboll hittar vi. Så, men några tv-kändisar såg vi tyvärr inte. Nej, såg inte skymten av dem. Nej, ingen filminspelning. Men det var en jättefin kanal i alla fall. Och ställplatsen var jättepopulär. Det verkar vara liksom ett bra ställe att bara slinka in och sova för natten. Gratis var det. Och när vi kom så var det ett par platser kvar, men det tog inte många minuter så var det fullt. Så det var många som fick åka därifrån. Så ett tips till Köping, bygg ut. Ja, det var alldeles jättepoppis. vid en liten småbåtshamn som ställplatsen var. Så var det nog, jag tror att det var ett café med något gammalt badhus. Eller vad trodde du att det var? Ja, jag tror att det var ett gammalt badhus. Vad jag kommer ihåg nu när vi sitter och pratar. Men det såg igenbommat ut. Vi måste kolla där för det var ingen aktivitet när vi var där i alla fall. Men det hade ju varit jättemysigt att sitta där. Ja, det var jättefint. Jättefint. Och så när vi var längst bort i Köping, vi hade gått ut för det var soligt och fint. Då började det regna. Och vi tänkte, vi ställer oss under tak och så väntade vi. Det tog inte slut. Så vi fick gå hem utan paraply i spöregn. Ja. Så vi var hyfsat dyngsur. Alltså den här sommaren. Ja, Ja, det var inte våran sommar i år. Nej. det är jag som har jinxat bort den, som har sagt att vi jämt har strålande sol när vi åker på semester. Nästa år är du tyst. Ja, jag har jämt haft fint förut, men nu fick vi våra laxar brända. Vad heter det? Ja, jag vet inte. Men något var emot oss. Ja. Efter Köping så drar vi vidare in mot Västerås. Ja, då ska vi åka till, eller vad heter det? Anundshög. Anundshög. Ligger en liten bit utanför Västerås. Sveriges största gravhög faktiskt. Men där har väl du varit också förut. Jag har bott i Köping och så har jag varit på Anundshög. Ja, jag är Vad gjorde du uppväxt, där? ja, jag är ju uppväxt i Västerås. Och vi var ofta, när man gick på lekis och i lågstadiet så var vi ofta till Anundshög och åkte pulka och grilla korv. Vart åkte ni pulka då? På högarna. På gravhögarna? Ja. Åh herregud. Och så fick man inte gå på stenarna. Vad gjorde Anneli då? Gick på stenarna. Ja, jag visste inte det. Jag var kvar i min barndom när vi kom dit. Ja. Nu var det så här att de började med de här arkeologiska utgrävningarna 1998, så det var kanske inte... Då var jag vuxen. Ja, när de var barn så hade de inte... Ja, de hade ju säkert upptäckt det här, för det hade varit plundring där på 1700-talet. Men de hade Så inte... gammal är jag inte. Nej, jag menar, de kände väl till det, men när vi åkte pulka. Ja, precis. Nej, men jag tror inte att man tänkte på det då. Nej. Utan det var ju bara ett utflyktsmål. Och det är ett fint ställe att springa runt på för barnen. Så det... Ja, så sprang Anneli och åkte pulka när hon var liten. Grilla korv och så drack blev... Festis ur sådana trekantiga Ja, tetror. och sen växte hon upp och blev vuxen och hoppade runt på stenarna där istället. Förlåt. Ja, alltså Anneli har någon stenfetisch, för när hon var liten och hon åkte husvagn med mamma och pappa sin, då samlade hon jämt på stenar, har jag hört. Alltså det var överlast på husvagnen för hon samlade så mycket stenar och hon skulle ha med sig så alla många fina fina stenar. Många fina stenar. Och det här märkte jag även i vuxen ålder, så håller det i sig, för vi var till Torneträsk och där var det jättefina, alltså
runda och platta stenar och så, ja, i olika former. Och då, jättefin var de. Men det var ju miljoner så jag lät ju dem vara. Men Anneli, hon hade plockat på sig några om för hon skulle ha som muggunderlägg och ha Fint att ha ljus på grejer. Så jag hade fulla bilen med stenar. Så när vi kom hit till Anundshög då sa jag åt henne, de här stenarna låter du vara och du får inte flytta dem och inte ta med dem hem för de här är fridlyst, de Anneli. Nej, ingen sa jag. Där var jag stenhård alltså. Det är Anunds regler som gäller och jag vill inte ha någon överlast på husbilen. Nej, de var för tung också att släppa med sig. Så där fick jag sätta ner foten. Bra gjort där Anders. Det var ju inte bara båtarna de begravde heller utan de la ju även hästar och smycken och grejer med dem i de här gravarna. Ja. Så det har ju varit väldigt mycket utgrävningar på den här platsen. Det fanns en parkering på sidan av, en stor parkering och den sov vi på över natten. För det var inget förbud. Jo, man fick inte övernatta. Var det så? Vi satt ju vakt. Du sov första timmarna och sen satt jag så att det inte skulle komma någon parkeringsvakt. Nej, vi var rädda att det skulle komma någon gammal viking och knacka det på. Stod att man inte fick övernatta där, det stod det. Det var 24 timmars parkering. Det var ju fler stycken som stod där. Jag tror att det var 12 timmars parkering eller någonting för man fick inte övernatta. Det var en annan bil som stod där och vi sa, står den där så står vi där också. Okej, ja vi alltså ska det har pulka på dem där och det har liksom gått på stenarna. Det har sovit där fast inte du får. Alltså, ja, det här är jättekriminella. Jag hoppas ingen polis tittar på den här filmen för då åker vi in. Nej, jag har för mig att det var 24 eller 12 timmar. Ja, men vi kom ju på kvällen och så sov vi. Vi åkte ju på morgonen. Det är ju 12 timmar. Men det fanns ett café bredvid, men det var inte öppet. Nej. När vi kom. Och vi tänkte köpa glassbåtar. Ja. Det är där vi stensätter. Ja, precis. Ja, men det fanns lite att titta på där och vi tänker inte berätta om allt för det är väl värt att åka dit och titta. Skulle vi sitta här och berätta om allting då behövde inte folk åka dit. Nej. Då skulle det där dö ut. Vi är ju måna om turismen också. Liksom. Ja, det är, precis. Det är en fin plats att besöka och det finns skyltar överallt där det står vad som har hänt och sådär. Största graven då, Anundshögen som döpte den största då. Den var 9 meter hög och så var den 68 meter i diameter tror jag. Och det är från järnåldern, tidig järnålder, från 500 till 900 efter Kristus då, som de begravdes där. Det var ju märkvärdigt folk som begravdes där. Det var ju kungar. Och hövdingar. Och sådär. Ja, bara fin folk. Det var ju jättemycket folk som jobbade där som begravde de där så det gick åt lite folk. Men nu skulle vi inte berätta något mer för nu får vi åka dit. Nej, det där får ni ta reda på. Ja, men jag kan ju ljuga. Du får åka dit och kolla att det är sant. Precis. Ja, han svamlar så hemskt. Ja, man vet aldrig. Nej. Och nu ska vi kolla på de här små baggarna här. De är faktiskt ursprungligen från Norge. För norrmän, de kallas ju norrbaggar. Och då hade de då mycket insekter där. Jag vet inte vad de gjorde med dem där, men de kallas ju norrmän i Norge. Och så när de skulle ut i krig då, kanske kriga med våra vikingar, det vet jag inte. Men tänkte de, hur ska vi skydda oss? Och då var de imponerade av de här baggarna. För de hade ju hårt skal och då kom de på att de skulle ha hjälmar och rustningar och sådär. Och istället för norrbaggar då var det ju skalbaggar. Och det här namnet skalbaggar det lever ju kvar än idag. Så vi i Sverige kallar de ju alltid för skalbaggar. Men det är norrmännens små husdjur från början. Men gud vad du svamlar. Va? Ja men vad hade var fått namn ifrån då? Ja, från något helt annat. Ja, jag kan inte tänka mig ni något ser annat. hur jag har det. Jaha, Ja. Ja, ni får ju googla, jag vet inte faktiskt. Precis. Men det faller naturligt att det var så tycker jag. Ja, vi säger så. Ja. Det blir och bra. de där skalbaggarna finns ju kvar i Sverige Ja. efter det här Och på Anundshög. Ja, och på Anundshög. Ja, ni ser hur de springer runt. Ja. Nej, nu ska vi inte hålla på och larva oss något mer. Men Nej. det är bra att larva sig för av larver blir det stora fina fjärilar. Det blir det. Så, men efter Anundshög så då drar vi vidare. Ja, Och då stannar vi till utanför Tärnsjö. vad heter det stället? Östa. Var det Heter där det de så? gjorde whisky? Nej, vi plockade kantareller först. Jaha, var det där? Ja, där Anneli vi går i skogen och så bara du, ska bara titta där borta här för jag tyckte jag såg något gult. Ja, det var ett björklöv som har ramlat ner och höstlöv. Nej, jag vill gå och titta. Ja, det var ett björklöv. Men där längre in såg jag också något annat gult. Ja, då hittade jag en svamp då.
Har du någonting att ha svampen i då? Nej, det har jag inte. Jaha, jag har varit lite... vill du ha svampen? Ja, då kom vi in på en camping och där var det en sopupplaga. Och då var det någon som hade slängt ett lock till en grill. Så där fick jag gå och hålla i. Till en klotgrill? Ja, till en klotgrill. Så där fick jag gå med grilllocket så fick hon plocka svamp. Men du fick god svampsås till Det var spaghetti. jättegod. Jag fick ihop till pasta. jättemycket svamp faktiskt. Jättefin natur här. Men det är ju nära Gysinge så det är ganska mycket mygga. Så fiskeställe på andra sidan, badplats och fiskeställe. De fiskar ju mycket där. Det här är ju bara några kilometer från Ingbokällorna. Ja. Ja, så här glada är vi efter en lyckad fångst. Svamp. Och ser han är ganska djup. Så det är jättemycket svamp. Vi tänkte bjuda hit några men alla är så långt bort så vi får äta upp allting själv. Lyckad promenad. Ja, verkligen lyckad. Ja, 7 hektar vart det av... Ja, fast jag har fryst in lite svamp också så det vart en till sås. Ja, men nu äter vi lyxmat. Pasta med champinjonsås. Kantarellsås. Ja, gott var det i alla fall. Sen var det sen vi åkte till det? Sen åkte vi till ett whiskydestilleri. Ja, vart var det? Innan Årsunda. Mellan Gysinge och Årsunda. Jättestor loppis hade de där också. De hade bytt ägare eller hur var det? De fick inte sälja whiskyn i alla fall. Ja, vi läste på ställplatser, appen, att man kunde köpa whisky på kaféet. Ja. Och så gick vi in dit men då hade en kille precis tagit över restaurangen och han hade inte tillstånd. Nej, precis. Alkoholtillstånd så han kunde inte sälja. Nej, så det stod whiskyn och vi fick inte ens provsmaka. Nej, destilleriet var stängt. Men kaffe när vi var var ju där. gott det också. Ja, det var det. Det var jättegott. Vi fikade där. Ja. Och jättefin miljö, gammal bruksmiljö. Så loppis både på logen ovanför och så källan. Och det var jättemycket loppis. Ja, och så ställplats. Där köpte vi kristallkronan till husbilen när vi skulle bräcka Morelusarna som vi hade med i förra filmen om ni kommer ihåg. 75 kronor tog de för den. Äkta kristall. Ja, fin var han. Jajamän. Inget billigt krafs här. Inte. Eller billigt var det men inget krafs. Nej, äkta vara. Jajamän. Tomten. Önskar du någonting i julen då? Jag önskar mig en ny husbil. Wow, bra önskning. Ja, här sitter han och tittar på naturen då. På konst. Här sitter några steglitzer och försöker hacka sig in i whiskydestilleriet. De kanske vill bli kända och få en liknande bild på flaskan som Famous har. De har ju en fasan och då kanske de här vill ha en steglist. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Puss och kram. Snipp, snapp, snut så var sagan slut.